Dunlop Revelation Pro och Revelation Pro Lite är två till utseendet likadana rack, men väldigt olika i spelstil. Revelation Pro används av nuvarande världsettan Ali Farag och är lite tyngre rack, vilket gör att du får lite mer fart i slagarna, lite mer hjälp av racketet när du slår bollen. Revelation Pro Lite är lite mer flåtande rack, lite lättare. Fördel för dig som vill gå på volleyn, vara snabb där och kunna få ur bollar långt ner i hörnen i banan.